Släpp flickan. Vi kom överens om att du skulle släppa flickan. Ner på golvet. Släpp ut flickan för. Ner på golvet! Ner med. Behåll händerna där! Två runt händerna, en runt spisen. Jag plockar in dig så kommer du inte ut igen. Var det inte så du sa i trappen? Det var bra sagt. Fast det var jag som tog in dig. Tror att du kommer ut? Släpp ut flickan. Är det du eller jag som bestämmer? Det är en jävla massa poliser med höghastighetsvapen här ute. Varenda jävla fönster är täckt. Du kan inte resa innan de blåser ditt jävla huvud åt helvete. Vet du hur många skott Leffe fick i ryggen? 32 stycken. 32 skott sköt honom i ryggen med. Du kommer att likna en jävla basketkorg innan de är färdiga. Jag är odödlig. Det är slut. Det är kört. Du kommer aldrig komma ut härifrån levande. Du kommer åka härifrån i en jävla liksäck. Och det vet du. Det är bara jag som kan fixa ut dig härifrån. Om jag inte vill ut då? Då dör du här inne. Inte ensam. Känns det skönt att leka med döden? Är du psykolog? Jag är polis, såna du brukar skjuta i ryggen. Vad fan väntar du på? Skjut då! Har du bråttom? Jag är jävligt trött på små stympade halvidioter som du. Stympade halvidioter? Får du lättare om jag vänder ryggen till? Så, skjut nu då. Skjut i ryggen då. Skjut då. Skjut i ryggen! Sätt fart då! Släpp ut flickan först. Jag kan börja med henne. Inte mycket till rysk roulette. Känns det här bättre? Det kan vara tomt. Kanske inte. Det var tur. I oturen. Skrämde jag dig? Du hade tvingat honom att klä av sig. Springa en bra bit ut i skogen. Kändes det skönt? Ja. Sen sköt du honom i ryggen. Eller mejade ner honom. Bakifrån. När han sprang för livet. Nu räcker det. Hans fru satt hemma och väntade. När du sköt honom. Hon fyllde år när du sköt honom. Jag var där. Jag sa att det räcker nu! Hon fick ett timglas i present. Du vet, ett sånt där som det rinner sand igenom tills tiden tar slut. Hon heter Martina. Hallå. Det är jag. Det är Dag. Det var han som sköt en kompis. Jerry, va? Vi har ju knappt börjat.
Gunvald! Slut nu, det är över. Håll käften! Dag! Skrik inte åt mig! Jag kan få ut dig härifrån levande. Vad fan ska jag ut till? En isoleringscell i 10 år. Jag har skjutit 3 snutar. Vad fan ska jag ut till? Ut till vad då? Vad fan ska jag ut till, va? Vad fan ska jag ut till? Va? Titta, här står jag ju. Ingen skjuter innan jag har gett order. Uppfattat? Skjut mig då! Döda mig! Sätt dig ner, Dag! Avrätta mig då! Nu hade de chansen. Men de sköt inte. Varför sköt de inte? För att de vill få ut oss härifrån levande. Nej, det är inte de som bestämmer. De vill inte att vi ska dö. Skjut mig då! Kom igen då, skjut mig! Det står jag här för fan! Kom igen då! Nu jävlar! Skjut inte. Jag upprepar, skjut inte. Döda mig då, kom igen då. Skjut då för helvete. Kom igen då, jag är jävla svin. Skjut då. Kom igen, knäpp mig. Sätt dig ner, Dag. Skjut mig då, era jävla slutjävlar. Ni bara trycker av. Jag är ju skjut i 3 snutar, räcker inte det? Döda mig då för helvete! Sätt dig ner, Dag. De skjuter inte. De vågar inte. Sätt dig ner.